Hej, jag heter Gustav. Jag är 15 år gammal. Jag bor i England. Jag kommer nu berätta om de tre dagarna som traumatiserade mig för livet. Måndag. Jag är i skolan. Det är den sista dagen inom jullovet. Mina föräldrar är på en resa till Grönland. De kommer hem om tre dagar. Jag kan ta hand om mig själv. Ja, barn. Hoppas att ni har varit snälla i år. Annars kommer ni inte få någonting i julklapp. Jag hade inte så att man får kol istället. Kolla, en fin present. Skolklockan ringde äntligen. Ja, Peter, vad ska du göra på lovet? Jag kommer att spela poker. Jag kommer att läsa böcker och slappa. Hallå! Vad sa du du kommer att göra på lovet? Vem är du? Rinni heter jag. Jag tycker också om att läsa böcker. Hej Vinny! V vem är hon? Jag har är samma skola som du. Hej Vinny! Min polare kommer inte ihåg dig. Gustav, Vinny kommer börja i samma klass som oss nästa termin. Ja, förlåt Vinny. Hoppas att vi kan bli kompisar. Gustav, Gustav! Jo, ni undrar nu vem som ropar på mig. Hon heter Annika. Hon är en av mina bästa kompisar. Hon är väldigt kramig av sig. Hej Annika! Gustav, vill du sova hos mig? Nej tack, jag ska vara hemma i jul. Vem är hon? Annika pekade samtidigt på Vinny. Hon heter Vinny. Hon kommer att börja i samma klass som oss. Hej Vinny, jag heter Annika. Hoppas vi kan vara vänner. Ja, det hoppas jag också. Bitch. Gustav, kan du visa mig ert klassrum? Jag kan visa det. Snälla Gustav! Ja, visst det kom den här vägen. Annika och Winnie, vi går till vårt klassrum. Ja, så här ser vårt klassrum ut. Ja, våran fröken är ganska lat. Ja, jag tycker att det är ett fint klassrum. Åh, kolla Gustav! Jag kollade upp, det var en mistel där. Konstigt, jag trodde inte att det var där förut. Vi står under den. Vet du vad det betyder? Vadå? Okej, mm. okej. Okay, okay. Jag vet vad ni tänker. Att hon tycker om mig. Speciellt efter en sån rejäl kyss. Men jag fick nyss lära mig vad en mistel är för något. Jag trodde att hennes familj var religiösa eller något sånt där. Vad gör du? Annika såg arg ut. Det är en tradition. När två personer så är under en misstänkt, man kyssa varandra. Okej, okay, jag måste gå nu. Annars missar jag bussen. Tack för att du visade mig klassrummet, Gustav. Jag gick till bussen. Sen gick jag hem. Jag satt senare och kollade på nyheterna. Välkomna till TV8-nyheterna. En man som jobbar som lärare på en förskola har sagt till alla barnen i sin klass att tomten inte finns. Vädret blir extremt kallt, minus 25 grader. Det verkar som att jag kommer vara inne idag. Jag gick till kylskåpet. Lite mat skulle sitta fint, men okej, okay, vad är bara det någonstans? Kylen var nästan tom. Fan! Det verkar som att jag måste gå ut. Jag gick till uh, mataffären nära mig. Jag köpte massor med uh, mat. Gustav, Gustav! Findi, vad gör du här? Jag handlar lite mat till min middag. Vad gör du här? Jag bor här i närheten. Åh, oh, vad roligt! Vi är nästan grannar. Vill du komma hem till mig om två dagar? Visst. Där är dina föräldrar hemma. Mamma och pappa har rest till Madagaskar. De vill testa om jag kan klara av att ta hand om mig själv. De kommer tillbaka om en vecka. Vill du hälsa på mig? Äh, Visst. Kan du komma hem till mig klockan fyra? Efter att jag pratade med Winnie i affären så gick jag hem och duschade. Sen kollade jag på tvn tills det ringde på dörren. Ja, ja, jag kommer. Jag öppnade dörren. Där här stod Annika. Hon såg väldigt blyg ut. Hej Gustav! Hej Annika, vad är det? Jo, jag undrar om du vill komma hem till mig? Tyvärr. Jag har lovat vinner att hälsa på henne. Men vi kan träffas nästa vecka. Okej, okay. vi ses om en vecka Gustav. Annika pussar mig på kinden. Sen sprang hon iväg. Klockan var tolv. Jag gick och uh, la mig och somnade med en gång. Tisdag. Jag vaknade och steg upp ur sängen. Klockan var åtta på morgonen. Jag kollade på nyheterna. Välkomna till TV8-nyheterna. En hel familj blev mördad igår. De som har dött är Penny Mussla, Peter Mussla och Annika Mussla. Va? Nej, vad fan! Jag gick upp till mitt rum och grät. Sen ringde jag till Peter och berättade vad som hade hänt. Vad är det som händer? Ja, vem mördar tre personer samtidigt? Jag vet inte, men jag undrar om Vinnie vet vad som har hänt? Kanske, men Gustav, har du kollat på någon annan? Med? Nej, jag kollar inte på sånt. Jag kollar på en anime-serie som handlar om en yandere. Vad är en yander? En yandere är en person som är sjukligt kär i någon. Så kär att yandere-personen kan döda andra som är nära personen som yandere gillar. Jag och Peter pratade länge. Peter var väldigt bra på att trösta. Jo, Peter, jag kommer att gå hem till i imorgon. Är det något mellan er? Nej, Peter. Vi är bara kompisar. Okej, vi ses senare, Gustav. Sista dagen, onsdag. Jag gick till Vinnies hus. Jag ville inte berätta vad som hade hänt. Jag undrar vad det hennes föräldrar jobbar som. Hennes hus är ganska stort. Jag knackade på dörren. Hej, Gustav! Vad roligt att du kunde komma. Hej Vinnie! Hur mår du? Bra, bra! Gustav, vill du äta något? Nej tack Vinnie. Jo, en fråga. Vad jobbar dina föräldrar som? Jo, min pappa är affärsman och min mamma jobbar som åklagare. Okej, okay, jo, du sa att du hade några böcker som jag kanske vill läsa. Ja, de är i en låda i mitt rum. Okej okay, Vinnie, jag går upp och tittar. Jag gick upp till Vinnies rum. Hennes rum var ganska stort. Okej, okay, var är lådan? Jag hittade lådan. Jag öppnade den och hittade några böcker som jag har redan läst. Jag borde ha sagt till Vinnie vilka böcker jag har läst. Sen såg jag en annan låda. Jag är lite nyfiken så jag öppnade den andra lådan. Vad i? I lådan var det ett massa bilder av mig själv. På en bild så syndes jag själv när jag stod i duschen. På en annan bild att jag och kollade på nyheterna. På ännu en bild syndes jag och Annika när hon stod och pratade med mig vid min dörr. Vad i hela friden är det som händer? Varför har hon massa bilder på mig? Gustav, Gustav! Jag har gjort lite varm Kom! Ropar Winnie från eh, våningen under. Okej Winnie, jag kommer! låter som att inget har hänt. När jag är hemma så kan jag berätta för Peter vad jag har sett. Vad tyckte du om mina böcker? Jag har redan läst alla dem. Men tack ändå för att du visade dem. Åh oh, vad synd! Men jag har gjort lite varm choklad som sagt. Vill du ha? Visst! Chokladen smakar lite konstigt. Ja tack för chokladen Winnie, men jag kommer gå hem nu. Jag är ganska trött. Jag simmade Åh, mitt huvud. Vad har hänt? Jag är fastbunden med silvertejp. Mina händer var bundna över huvudet. Mina ben var också bundna. Jag kunde inte röra mig överhuvudtaget. Vad är... Hjälp! Hjälp! Åh, oh, du har vaknat. Tack och lov. Jag var orolig att jag hade råkat ta för mycket sömmedel. Vinny, vad är det som händer? Varför är jag fastbunden? Det var jag som var fast dig så att du inte skulle gå ifrån mig. Jag tänkte tejpa färdig mun också men då kan jag inte kyssa dig. Va? Låt mig gå Vinnie. Vad kommer du göra med mig? Du behöver inte vara rädd. Gustav, jag kommer aldrig att skada dig. Jag kommer att ta hand om dig för alltid. Både dina och mina föräldrar kommer hem om några dagar. Oj, oh, det glömde jag. Jag måste ringa Ben. Vem är Ben? Jo, Ben är en kriminell som jag har hört en gång för att ta hand om Annika. Va? Var det du som dödade Annika och hennes föräldrar? Nej, det var Ben. Jag gav honom 30 000 för att döda Annika och hennes föräldrar för att hon flörtade med min pojkvän Gustav! Va? Hur kan du göra något så hemskt? För att jag älskar dig. Du är galen, Winnie. Det ringde på ytterdörren. Hjälp, hjälp, hjälp! Det verkar som att jag behöver använda tejpen. Winnie tog rullen med silvertejp som låg på bordet och rev av fem bitar av den. Hjälp, hjälp! Mm! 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 Åh, Gustav, du ser jättegullig ut! Jag kollar vem som ringer på dörren. Winnie pussade på mina tipta läppar. Sen så gick hon iväg. Ja, jag kommer! Hej Winnie, är Gustav hemma hos dig? Nej, Gustav gick hem för en halvtimme sedan. Okej, vi ses senare. Ja, hejdå! Jag försökte ta mig loss. Fan, jag kan inte röra mig överhuvudtaget men kanske personen vid dörren kan höra mig. Mm! Hörde du något? Nej, eller det kan hända att det var något på tvn. Okej. Okay. Jag tror hon ljuger, jag ska kolla sen. Ja, vi ses senare. Hej då Peter. Hälsa Gustav från mig. Jag försökte fortfarande ta mig loss i vinnis rum. Hörde ja, personen vid dörren mig? Winnie, kom tillbaka till mig. Ja Gustav, jag tycker att du är bättre att du är i min källare för att det är ljudlöst där. Winnie lyfte upp mig och bar ner mig till källaren och la mig i en säng som stod där. Sådär Gustav. Nu ska jag ringa Ben. Vi ses senare. Jag försökte ta mig loss igen, men det gick inte. Det är ju min mobil som ringer. Kanske det är Peter som försöker få tag i mig. Hej, det är Gustav. Lämna ett meddelande efter pipet. Hallå, Gustav. Hör du mig? Men Gustav brukar oftast svara. Samtidigt i huset så gick Vinny ner till källaren. Gustaf, vad är det, det som låter? Vinny hittade min mobil. Jaha, det var din mobil som lät. Du behöver den inte längre. Jag kommer slänga den. Vinny tog min mobil och gick sen upp ur källaren. Peter gömmer sig samtidigt utanför Winnys hus. Kanske är det inget konstigt efter allt. Men vänta, är det inte Vinny som går där innanför med Gustavs mobil handen? Jag försöker ringa igen. Vinny stänger snabbt av min mobil. Så det är Gustavs mobil hon har. Peter ser en stor pinne på marken som han tar upp. Vinny vänder samtidigt och går ner till källaren igen. Peter känner på dörren, den är inte låst. Peter smyger in. Så Gustav, allt är klart nu. Vi kan... Vinny blir knockad. Efter att Peter befriat mig så ringde vi polisen. Mina föräldrar kom hem. Det blev rättegång och Vinny hamnade i fängelset. Det har gått tre år nu. Jag är 18 år nu. Vad hände egentligen med Ben? Jag känner att uh, han är löst fortfarande. Jag hoppas att polisen uh, tar fast honom.